lilla hålen där. Det var en kompis där med. Oj, vad menar du? Oj, akta glassen. Kom nu, sa det. Oj, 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 ursäkta.
Hej, hej. Kom, kom, kom. Ja. Kom nu, här. Ja, gå. Upp, ja. Kom så där. Ja, du kan. Så ska vi upp här. Upp, här, upp. Nej, kom. Här, upp med. Ja, gå. Men, här. Julius, Julius, kom nu. Här. Och så ska vi ner här. Kom. Ja, kissa på mig.